smyger iväg här med du. Kör. Så här då? Jajamän. Häng i bara. Här var. Här är rätt, så ja. Jag känner efter lite grann nu. Ja. Ja, det går vänster här. Det är fäste antagligen. Då vänster här nere. Här var. Häng på den. Då var det höger ner till lite grann. Sen öppna. Då fortsätter det svag höger här. Ja. Då vänster i skogen. Bra. Då var det höger. Ja, så går det höger här. Är det öppet här? Det är jävligt halt. Ja. Det går vänster. Här går också vänster. Nu ser ut att vara bra fäste. Häng på. Ja, för fan. Det är bra. Och så går det vänster. Varningstriangel har du här framme. Japp, japp. Okej, skjult då. Höger här vid. Det blir slevigt här nu, känns det samma. Med vänster. Japp. Åker spåren där. Bra. Japp. Mycket bra. Så ja. Och sen håll ut och in. Får man inte gå. Ja. Det är halare här ute. Ja, där är det. Vinkel vänster, vägskäl. Ja. Staket ute, ta om. Ja. Ja, du ser ju här nu. Äklig på sten inne var de här. Det var ju mer att bana för, man skiter det. Det är förbi. Det är bra. Och sen går det vänster. Och sen är det höger här vid återbranden. Ja. Har du en vänster till här? Ja, det håller i. Här fick du fan om inte det är din stoppe. Vänster. Och sen har du träd i ytter som ingen vet om. Det står inte här. Den björken där. Bra David, kom igen. Sen går det höger vid det trädet där. Härligt. Där tog vi tid. Bra David! Och sen då har vi... Följ sked. Går det höger? Troligtvis. Sen går det vänster in i skogen här. Sen är medium höger tog jag för mig. Det var, som lyfter till, det är skitigt här då. Och halkigt. Sen går det vänster ut på åkern här. Bra, och sen har vi förvarning vinkel höger vägskäl med träd ute. Här framme. Framme här. Där. Och så sniter lite fint där, ja. Nästa, bra. Och så vänster direkt, håll in där. Och sen går det vänster igen. Just på bara. Rätt. Har vi förvarning mål? Är det en redig högersväng vid mål? Ja, jajamän. Nej, det är det inte. Jo, det kanske är det först. Nej, det är det inte. Fan! Har man tagit målet? Det var länge, ja. Ja, jag håller med dig. Nej, förlåt, det var mitt. Ja, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det var ju här borta för fan sist. Denna var det ju. Ja. Ja, ja. Det gör ingenting. Ja, men det är
har ju suttat nu som är bonsat på åkan. Det var mitt fel där. Är det någon som tycker det var roligt? Det är min dotter. Ja.